Tungmetallerna ska ut. Alltså var kommer de ut någonstans? De kommer ut under dina fötter. Och en del som lever mycket på vägarna, på konflikt och sånt. Då ser man transparter som flyter på ytan. Det måste jag säga att det var det värsta humbug jag har hört. Alternativmedicinen är en mångmiljardindustri. Trots det är den stängd för insyn. Därför har vi använt dold kamera för att få fram sanningen. Jag är frisk, det har jag läkarintyg på. Men när jag gick till 6 olika alternativterapeuter fick jag plötsligt 83 nya diagnoser. De skrev ut 37 naturmedel jag skulle ta för att bli bra. Allt till en kostnad av nästan 25 000 kronor. Expressen granskar terapeuterna som sjukförklarar friska och kränger dyra bluffkurer. Jag är på väg till alternativmedicinska praktiken i Örebro. Här hävdar man att man avgiftar människor med ett fotbad med saltvatten. Det heter Aqua Detox. Fotbadet ska dra ut gifter och annat skräp genom fötterna. Chef för praktiken är Pernilla Örneus. Hon är inte på plats själv idag, så jag behandlas istället av en av hennes anställda terapeuter. Alltså, vi har faktiskt flera män som kommer. Det är spännande. Ja. Det är en del som jobbar mycket med diesel och bensin och sånt där. Spännande, kan man till och med känna såna ångor liksom och så. Och en del som lever mycket på vägarna, på konflikt och sånt. Då ser man transparter som flyter på ytan. Jaha, wow. Tungmetallerna ska ut. Alltså, var kommer de ut någonstans? De kommer ut under dina fötter. Ja. Så att det blir som ett magnetfält under fötterna som drar ut där. En avgiftningskur om 8 gånger kostar nästan 4 000 kronor. Sen måste man gå och avgifta sig en gång i månaden. Alternativmedicinska praktiken behandlar både friska och sjuka och man har kunder som har cancer. Även barn behandlas med fotbaden. Vi har 2 pojkar som har ADD och ADHD som får mycket sådana här mediciner och de har ju blivit mycket, mycket lugnare. Jag menar, jag blir mest intresserad av detox, men... Ja, precis. Det är mycket, mycket, mycket ledare. Vi har även sådana som har gått på cancerbehandlingar. Vi har en damer som har haft bröstcancer. De kommer att få gifter och sådär. Ja, nu börjar jag anta en riktigt orange färg. Medan jag sitter i fotbadet färgas vattnet rostbrunt. Efter badet tar terapeuten ett tungmetalltest på mitt badvatten. Egentligen beror den rostbruna färgen på att kombinationen saltvatten och elektrisk ström genom metallledare i badet ger en snabb och kraftig rostutveckling. Vattnet skulle alltså bli rostbrunt även om jag inte hade fötterna i det. Ja, som det ser ut nu då så är det mycket som kommer från tarmen. Då brukar det vara här lite och binjurarna som jobbar. Det blir lite grann lite olika färg på det också. Men det är lättare att läsa av i sånt här flora då. Sen så klumpar sig tungmetallerna ihop så brukar komma. När man häller ut vatten så ser man att det liksom, allting blir magnetiskt. Så blir det små klumpar som ligger på botten av olika tungmetaller. Så, ja, det är fascinerande. Så vad är det som kommer ut från binjurarna och sånt där nu då? Ja, vad det är, det vet jag faktiskt inte. Det är gifter, så att det... Jag måste bara berätta vad du ser här. Det ser ut. Ja, det är fortfarande som jag ser att det är ju, vad heter det, magotarm. Det är ju det här liksom röd-orangea och det är binjurarna. Och det är ju samma sak, det är cellerna i binjurarna som släpper ifrån sig. Binjurarna äter också till och rena kroppen. Men det är ju vanliga njurarna. Den understödjer ju alltså njurarna som gör rent kroppen. Så det är det man ska säga. Så på botten så... Det ser ut som det har kommit till det här grumliga. Det är något svart som ligger där. Ja. Och det är de här tungmetallerna som kommer ut. Och det är mycket kvicksilver. Men det kan vi läsa på tungmetallet. Ja. Och det kan, beroende på var du är utsatt. De flesta har väldigt mycket kvicksilver i kroppen då. Är det amalgam då? Det är amalgam, men även alla mediciner. Innehåller alla mediciner som man tar har de väldigt mycket kvicksilver i. Så, och vacciner, om du har fått det, sitter ju det kvar i kroppen också. Så att det... Det är mina vanliga tungmetallen som man har. Men, ja. Jag gör så att jag sparar lite vatten och så gör vi tungmetalltest på måndag. Stefan Brandt är överläkare och specialist i internmedicin. Han har bland annat jobbat med att utreda människor för att se om de har tungmetaller i kroppen. Han tycker att fotbadsavgiftningen är rena rama bluffen. Nej, men spontant så låter det som bland det värsta humbug jag har sett
någonsin, för att det hon pratar är ju rena rappakaljan från början till slut, om man ser det ur medicinska och fysiologiska termer. Det går ju inte att man sitter i en halvtimme med ett saltbad och skulle kunna dra ut saker från tarmen och det skulle synas i vattnet. Bara det säger ju allting, och det skulle bli brunt och det skulle vara tungmetaller. Alltså det funkar ju inte så. Alltså det är så absurt dåligt så att jag vet inte. Man blir nästan stum när man hör att någon står och pratar så här. Så säger de att du måste göra 8 tester och då blir det plötsligt 4 000 kronor för en sån här fånig grej. Jag betalade 100 extra för att alternativterapeuten skulle ta en provsticka på badvattnet. Enligt terapeuten visade jag vilka tungmetaller som har kommit ut genom mina fötter. Det provet är också fake, enligt Stefan Brandt. Jag vet ju vad det kostar att analysera tungmetaller i både urin och blod och sånt där. Jag menar, du får en enda analys, tror jag inte ens du får, för 500 kronor. Så den testen måste ju också, bara den kostar, så hör man ju att den kan ju inte vara tillförlitlig på något sätt. Hur ser du på att man behandlar barn som har ADHD med såna här avgiftande fotbad? Nej, det får man ju inte ens göra. Vissa åldrar får man ju inte ens påstå att man skulle kunna behandla det. Det är bedrövligt att säga att de är tungmetallförgiftade. Det har ju funnits en del som har hävdat att det skulle finnas sådana besvär bakom, men det finns ju inte heller på något sätt verifierat. Och sen då säga att de ska sitta i en fotbad och bli bättre, det är ju... Jag tycker det känns fruktansvärt geschäftmässigt utan dess lik. Pernilla Örnius är chef för praktiken och utbildar andra till att bli fotbadsterapeuter. Vi åker tillbaka till hennes praktik i Örebro för att konfrontera henne med bluffkritiken. Hon försvarar sina fotbad och hävdar att de visst drar ur gifter, men att de inte botar sjukdomar. På så sätt så är det så att det som händer då, det är inte apparaten som drar ut, utan det är din kropp som rensar ut sig själv. Och det man ser då på urinprover och fotbad efteråt, att man ser att det lossar tungmetaller i kroppen. Ibland kan man se att det flyter som fett, och jag menar, huden är våra största utrensningsorgan. Så det kommer ju ut saker ur huden. Men den kritiken som jag har hört mot med fotbaden, det är att det är helt orimligt att tungmetaller och transfetter och dieseloljor och allt vad det är skulle kunna liksom komma ut genom fötterna på det här sättet. Hur ser du på den kritiken? Om man säger så här, genom de tester som man tar, jag kan inte testa dieselolja, så det är aldrig någonting som jag påstår heller. Det är det inte, utan... Ja, men om vi håller oss till tungmetallerna och fetterna då och så. Ja, så tungmetallerna som man ser, det är ju det som man ser då man tar, jämför dem med ett vattenprov innan man sätter igång med hur det ser ut efter behandlingen. Hur ser du på att ni behandlar sjuka med liksom saltfotbad och påstår att de ska få hälsoeffekter av det? Nej, men jag behandlar inte sjuka. Så på det sättet, det är sjukdomar eller någonting sådär. Utan mer att det är som en utrensning, som jag sa till dig från början också. Att det är som en utrensning i kroppen som man behandlar. Och lite grann så är det så här att de som är sjuka och alltihopa gör ju alltid ett eget val vad man kan göra. Och det som jag säger, det finns aldrig några garantier. Det här är ju, det måste jag säga att det var det värsta humbug jag har hört.